Warte. Utis! För detta en gammal Asia. Jag hoppar in. Ska inte du in först? Jag är bäst. Jag är bäst. Nej, du gör inte. Asia. Fina grejer. Fonda vårdgen i alla fall. En sten nu för fan. Det här var snyggt. Äkta glas. Bra. Va? Vart är det inte sådär? Eller jo, det är bara när man kommer ner på bottenvåningen. Ja. Då får vi göra det där. Nu vill den inte längre.